What's up everybody? Välkommen till Teknikterapi. Jag är Feffe och idag tänkte jag att vi ska ta en liten titt på den här jäkeln. Och den här är redan öppnad, så det här blir en liten fake unboxing. Saken är den, jag köpte den här i november, december. Och jag köpte den faktiskt i present till min flickvän för att hon har haft en handhållen dammsugare som har varit sjukt dålig. Den har liksom knappt sugit upp något. Och sen fick jag höra talas om denna och tänkte, ja men vad fan, man kan väl testa den här och se hur den är. Jag hade precis börjat med YouTube då, så jag har faktiskt en gammal inspelning, inte när det är filmat uppifrån och så här. Jag kommer klippa in lite från den också, men nu spelar jag in på nytt. Men med det sagt, det här är, och den här, jag ska säga den här har 2 olika namn skulle jag vilja säga. På paketet så står det Portable Vacuum Cleaner. Det är väldigt otydligt. I svenska butiker så heter den Handheld Vacuum Cleaner Mini. Och det är just Mini som inte finns på de utländska varianterna eller när man köper den från utlandet, utan Mini verkar vara någon svensk eller nordisk namngivning till den här. Men i vilket fall som helst, Xiaomi eller Mi Handheld Vacuum Cleaner Mini eller Portable Vacuum Cleaner. Den här är tokbra. Behöver du en dammsugare som är portabel, handhållen, titta inte mer. Det är den här som gäller. Jag har ju som sagt redan packat upp och använt den, men jag kör en unboxing direkt efter introt. Let's go! Och här har vi den. Liten, smidig, enkel. Jag har inte jättestora händer och ni ser, ja, den är inte jättestor. Har lite tyngd, men jag tycker själv bara det är positivt att den har lite tyngd i sig, för att då känner man att man gör någonting. Nu hoppas jag att den här är laddad så ni ska få höra lite snabbt. Ni hör så snabbt den stannar också. Och som ni hörde där så har den då 2 lägen. En som suger lite mindre och en som suger lite mer. Det är ett munstycke som förlänger den lite. Så här. Och sen är det ett munstycke med lite borstar på. Som är bra för typ så här soffan, eller om man inte vill skada någonting. Man kanske är rädd om någonting så att man kör lite lätt. Och ni såg här är ju redan som sagt skit i den här. För att både jag och min kära flickvän har använt den, och vi har använt den väldigt frekvent. Jag tänkte att jag ska visa er hur den funkar. Så om jag trycker här, boom, så släpper jag upp den. Och jag ska också visa att så här låser man den. Så nu går den inte att få upp. Jag tar ner den, jag trycker och den är öppen. Och här är ju lite skit som ni såg. Och nu med risk att jag förstör min fina sån här matta, tar vi bort den här. Så. Jag vet inte riktigt vad det här är för någonting. Ser ut som lite brödsmulor och sånt. Helt perfekt. Jag smäller på den här. Jag är inte jätterädd om... Jo, det är jag visst. Jag är visst rädd om denna mattan. Den var dyr så in i bomben. För den är custom made med Teknikterapi. Okej, jag provar den och visar den. Läge 1. Tråkigt läge. Kör läge 2. Boom. Som ny. Jag ska säga också att nu var ju inte den här inkluderad, utan den här har jag lagt till. Du får den här sladden till och det är USB till USB-C.
Så den laddas då alltså via USB-C här nere. Och utan att skita ner allting alldeles för mycket. Så här har ni själva behållaren som man då man öppnar och tömmer. Du kan plocka ut, ska vi se här. Du plockar ut den här, rensar den lite, borstar bort den, sköljer den lite, kanske inte sköljer. Svinenkelt. Det här är liksom, det finns inte så mycket mer att säga om denna, mer än att den här är världsbäst. Jag älskar den här och det har gjort att mitt hem har blivit mycket renare än vad det var innan. Ni vet, man har kammar lite överallt i lägenheten och det är enligt mig ganska jobbigt att gå och torka där med en trasa och hålla på och egentligen strula eller klydda som vi säger på skånska. Den här, du behöver knappt böja den ner. Du vänder den här neråt. Kammen är ren. Har du den här på också så passar du på att dra lite så eventuellt den dammen som sitter lite hårdare tar den här då upp. Och sen tar du bara av den dammsugaren den här. Clean as a whistle. Xiaomi. Och enligt denna Portable Vacuum Cleaner eller enligt svenska butiker Handheld Vacuum Cleaner Mini. Den här kostar en 500 ungefär. Jag tror att den finns på lite rabatt då och då för ungefär 450, kanske lite mindre än det. Men i snitt så kostar den en 500 och den är egentligen värd varenda krona vill jag säga. Den här är sjukt bra. Den har 88 000 RPM om det säger någonting. Det är en jävligt kraftfull motor. Du laddar den full på 3 timmar och den räcker i ungefär 30 minuter. Något sånt, jag vill säga mellan 20 till 40. Det beror lite på vilket mode du kör, om du kör 1 eller 2. Och hur mycket du stänger av och sätter på och håller på egentligen. Och samma hur tuff den arbetar. Om du suger till exempel soffan där den får jobba lite hårdare i och med att den måste liksom motorn måste stärkas lite så går batteritiden ner mycket snabbare. Jag säger, tittar du på en handhållen dammsugare, sluta titta. För här har du ditt nästa köp. Jag tackar för mig. Ha det bra. Tjena.